fly. Jag har ingen samla. Hörrni, jag fick pilen. Bra. Ja, det är bara fly, Erik. We're in danger. Tillbaka till bas. Jalli! You're our only hope, Caddy. Efter mig. Ja, och det är Dragus mellan oss och basen. Poisonbomben. Kan jag ta sönder och sätta... Jag behöver absolut hjälp. Kan jag ta sönder och sätta tillbaks portalen? Vi behöver Lars komma hit alltså. Jag är på väg nu. Till Elite Archer. Men alltså, hade vi plockat ut all poison från fermenten? Jag har inte gjort det. Men jag... Please, alltså please! Please, tack så mycket. Typ 10 drager här. Oh, jag blev nästan one-shotad. Jag kommer nu. Jag har 9 poison resistance, så får vi försöka bara luta den. Fuck att de kommer runt där alltså. Ja. Uppe på trädet så kommer de inte upp, tror jag. Åh, de är så många. Kolla, pilar jag ju knappt på dävern sånt bara. Jag går för archern som är under mig. Nej, det är skelett här inne. Du, det är typ 10 fiender här. Det är det vi sagt hela tiden. Jag går in och slaktar Kalle! Nej men... Vi behöver jaga dem här i flera minuter nu. Ow. I feel cold. Nej, I feel dead. Nej, jag tog ju bort! Ni måste sätta tillbaks! Men vi sa att du inte skulle göra det! Jag skulle precis sätta ut den igen och så kom de att attackera mig. Vi bara attackerade hela tiden, vi sa ju det, vänta med det. De har varit hur länge som älskade. Okej.